sitter på samma sida. Det här är nakui. Nu har vi släppt av Krille på jobb och jag tänkte ta med Ian till Rottneros park, men jag är lite osäker på om de ens har öppet. För att det står nämligen 5 augusti till 1 september. Jag försökte ringa dem och kolla, men då vi kan tyvärr inte svara just nu. Men har de inte öppet så vet jag inte vad jag ska göra istället. Får komma på någonting. Men nu tänkte jag i alla fall oavsett att vi ska gå in och köpa någon dricka kanske. Och Ian vill ha en klämmis, så vi kör på det så länge. Det blev inte Rottneros park idag för det var en tvärstängt. Det stod ju öppet tider fram till 1 september så att vi är 3 dagar för sent. Så jag tog med mig Ian till Mariebergsskogen istället. Ja, det var ju inte riktigt lika långt, men det blir roligt det också. Lekparken nere. Det finns även en där uppe. Kanske går upp dit sen då. De har gjort det väldigt fint här. Jag har inte varit i Mariebergsskogen så jättemaribessi. Jag har inte varit i Mariebergsskogen så mycket. Bärs. Mariebergs. Ska du ha en Mariebergs eller? Mariestads Mariebergs. Här är Ian. Har vi en båt. Mamma, du styrar. Ska du styra där nere? Ska du ta den väskan kanske så du kan leka lite friare? Gubben, får jag ta väskan? Karateväska. Du kan komma ut här. Min mat finns där uppe. Aha. Jaha. Jag kommer precis upp hit, ja. Tänkte jag att jag skulle ta med Ian bort till Naturum som ligger här borta. Jag vet inte om ni ser huset. Lite distant där. Där kan man utforska lite om små kryp och fiskar och sånt. Va? Vad är det där alltså? Vad är det där alltså? Ja, vi ska ju dit. Där är småkrypens hus. Småkrypens hus, ja. Där är småkrypens hus. Det är en väldigt fin skog här också. Här finns det ju så här, jag tror att det finns spår och sånt också här som man kan gå och springa i. Det finns ju hur mycket som helst skulle jag vilja säga. Det är en jättefin park det här. Ja, här är ju till och med ett spår. Kommer du min bajskorv? Mm. Här kan man gå in och kolla. Titta där då, Jan. Vad är det för någonting? En uggla, ja. Titta här igen. Titta, så här ser myror ut. De är inte så stora, men de har gjort låtsasmyror så man kan se ungefär hur de ser ut. Här också skalbaggar. Oh, vilka stora skalbaggar! En jättestor skalbagge!
skorpagge. Ja. Och en skorpaggslarv. Ja, larv av praktbagge står det där. Vad är det här för någonting då? Har du sett en jättesvamp igen? Ah. Vad var det där i då? Det var något. Mamma, gå bort från det. Jaha, men det var ju bara... Det var bara en film igen. Jag var på låtsas. Knasis. Kolla här då. Vad är det här för någonting? Vad är det där? Myrlejon. Vad kan man se här då? Titta in under vatten. Jag trycker på knappen. Jaha. Där kan man se något. Vad är det här? Fan, ska du det där föreställa? Så ser du plankton. Jaha. Har du sett den här igen? Gäddan här. Blä. Blä. Nam, nam. Blä. Nam, nam. Fisk. Det där är ju de som vi har här mest, de som är längst upp där. Det där är ju en riktig fiskmås. Det här, de finns ju mer på kusten typ. Kolla här igen, en liten båt där. En flotte. Vilken? Där. En flotte. En båtflotte. En båtflotte. Man kan krypa in här. Ska vi krypa in här igen? Är det någon som sover där? Kryp in, står det. Nej! Nej, det här var inte obehagligt faktiskt. Vem är det som sover här då? Alltså, vad fan? Det är inte en käft som vågar krypa in här när det är så där mörkt. Kryp in här så kommer du aldrig mer ut igen. Här har vi Värmland. Ska vi fika lite, gubben? Nej! Vill du inte ha någon kaka? Nej. Nej. Jag vill gå upp. Här kan man också se lite. Här är en bio. Tilltuffad och med brutna fjädrar får vinnaren para sig med områdets skor. Vad är det i luckorna där då? Bör du öppna? Va? Va? Vad var det? Kan man klappa här, får man känna hur en björn känns att klappa på. Nu ska vi kolla här. Där var det också. Man kunde klappa ett lodjur, tror jag. Lite konstig placering av luckan där, tycker jag, men... Nu tänker jag att vi går upp mot lekparken där uppe. Och där uppe finns det även som en liten djurpark, kan man väl säga. Inte djurpark, det är inte delfiner och lejon. Utan det är väl det är något jävligt snopet faktiskt, som det var. Det är typ lejon på Majbergsskogen. Det finns kossor och grisar och får och sånt. Och kaniner och sånt. Man kan titta på höns där uppe också. Jag vill titta på djuren. Vet du, vi kan leka en stund i lekparken så kan vi gå och kolla på djuren sen. Jag tror du kommer tycka det är kul. Den här lekparken har ju funnits där sedan jag var liten. Alltså, jag vet inte. De har ju typ inte bytt ut någonting heller.
Eller så har de gjort det någon enstaka gång och så har det blivit liksom gammalt igen. Men linbanan som är där och allting, alltså, det var ju samma när jag var liten. Kan man krypa igenom dåget där? What? Mamma, sitter med vagnen. Jag vet inte om det finns några fler. Den kanske är där inne. Den kanske bara är den. Pip, pip. Här är ju en liten ankdamm. Men alltså, varje gång... Okej, nu är jag inte hysteriskt ofta på majbärskogen. Men de gånger jag har varit här och kollat efter anker så har det nästan aldrig varit anker här. Alltså, de hänger ju inte här liksom. Det ser ju dock ut som värsta paradiset, så jag fattar dock inte varför de inte hänger här. Anker tänker ju förmodligen inte som jag. Jag var så trött idag. Och det kanske har märkts, jag har liksom varit lite low-key hela dagen. Ian somnade i bilen, som ni såg. Och nu är klockan 6:15. Han sover fortfarande. Frågan är om han kommer liksom vakna nu vid typ så här 12 och inte somna om. Det har hänt förut att han har somnat så pass tidigt och faktiskt sovit hela natten och inte vaknat överdrivet tidigt. Det var kompetensutvecklingsdag idag. På förskolan var därför han var ledig. Jag researchade lite om Mariebergsskogen för övrigt. Eller researchade, jag skrev med en tjej på DM, varpå hon bara, jag kommer ihåg den där gäddan. Jag minns att jag fick typ trauma till den gäddan. Och hon sa att hon tyckte jag var läskig när hon var liten och jag bara så här. Jag hann aldrig att liksom typ upptäcka den där när jag var liten. För första gången som jag gick till naturen så var jag liksom tonåring. Helt säker på att jag inte har varit där. Alltså att jag verkligen tänkte vid något tillfälle senare i livet att så här, aha, det är ett nytt ställe liksom. Det är också som Mariebergsskogen ofta när jag var liten. Och det enda som är liksom kvar ifrån liksom Mariebergsskogen från när jag var liten är ju den lekparken där uppe på backen, den som var vid djurparken med tåget och det. Tåget fanns inte då, men linbanan fanns då och det här tornet, det är nog inte samma linbana, de har säkert renoverat om den. Men det kan det inte vara, för att den, då hade den ju varit jävligt gammal nu liksom. Men Naturum hade jag liksom ingen aning om förrän jag blev typ lite äldre. Så jag trodde ju hela tiden att det där var relativt nytt typ, att det kom så här 2010 eller någonting. Nu är ju det 14 år sedan, men jag trodde liksom att det var... Jag var ju ändå 15-16 2010. Så googlade jag, när byggde Naturum på Mariebergsskogen? Och det var tydligen 2002. Jag var liksom 8 år. Jag fattar ingenting, jag har inte sett eller vetat om det här stället så länge. Alltså, jag pratade även, Ian träffade en kompis där borta på Mariebergsskogen. Så lekte de och så han hade sin pappa där. Och så pratade jag lite med den pappan. Pratade lite om Mariebergsskogen och typ hur det såg, alltså så här, hur fint det var och hur det såg ut jämfört med när man var liten. Och han bara, ja, jag kommer ihåg att det var ju tivoli grejer här. Och jag bara, just det. De hade ju för fan äppelmasken, alltså den här berg-dalbanan. Och så hade de det med äpplet också. För den där äppelmasken med berg-dalbanan finns ju kvar även idag. Jag har ju sett den på, den är ganska vanlig att ha på typ så här
marknader och tivoli och sånt. Men de har aldrig med äpplet längre. Alltså jag tror ju att jag bara har sett det där äpplet på Majbergsskogen. Så var det folk i DM som bara, ja alltså de hade ju typ apor och sånt förr. Och jag bara, va? Det är så roligt för jag sa ju bara, jag sa ju tidigare i videon hur sjukt det hade varit om de hade haft lejon liksom. Och så hade de typ det. Inte lejon men ändå exotiska djur. Det enda jag minns var just den där äppelmasken. Pariserhjul också, för det kunde man se när man åkte mot Majbergsskogen, så såg man pariserhjulet. Det här ikoniska klippet är ju för övrigt inspelat där vi var idag. Killa! Och nu är jag inte gay! Jag är kär som en drake! I ditt hjärta! Fakta läget va! Nu tar Anton över! Yeah baby, bad baby sees! Jag är ingen hörna, men jag är en kycklingpej! Fast för flera år sedan då, givetvis. Jag tänker att jag avslutar den här vloggen här nu i alla fall. Så tack för att ni tittade idag. Tack för att ni hängde med på en mysig liten Ian och mamma dag. Så ses vi och hörs snart igen, mina kära som vänner. Glöm inte att ni är bäst i världen. För så är det bara. Idag vi ses, jag gör farväl. God natt.